Kan jag göra det här? Ja. Du, det här är en natt utan dess like. Åh, jävlar! Vad kan jag göra? Alltså, den här. Den här. Håll spöet, kom och ställ här. Oj. Så håller du spöet upp så här. Och så håller du alltid slacklinan. Eller... Wow, jag har aldrig sett så bra. Vilken jävla lax! Nu backar du längre bak sen. Ja, det är en jättefin lax är det. Skitfin lax. Jävlar vilken tur du har. Åh herregud. Oj, vad gör jag här? Ska jag göra något? Jo, alltså, upp med spöskoppen. Så håller jag den. Där den går så. Den går där utan fortfarande. Du får jättegärna igen mina solglasögon. Åh jävlar! Var är de då? Nej, de är här, mitt huvud. Det kan vara en öring. Vem vet? Det är ingen jädda. Det är lax eller öring. Det är stora. De gör inte sådana rysningar. Ja, jag tror att det är lax. Det är det jag brukar få. Det här kan vara nytt PB för dig.